Här har jag triangeln ABC där AB är 10,0 decimeter och AC är 12,0 decimeter. Undersök vad som händer med triangelns area om vinkeln C. här. Det här är fel i boken. Det ska vara vinkeln A. där. Vad händer med triangelns area om vinkeln A ändras från 30,5 grader till 140? 9,5 grader. Då tar jag och ritar en triangel så här. Den här är definitivt inte sann utifrån de här villkoren. Men vi kan kalla den här, eller den här hörnet för A. Och så kallar vi den där för B. Och den där för C. Så är AB. Den längden är 10,0. Och Den där längden AC, den är 12,0. Och så, sen så räknar jag här då med 30,5 grader som vinkel. Så får jag att arean är lika med 10,0 gånger 12,0 gånger sinus 30,5 grad delat med 2. Och det här blir då 10 gånger 12 gånger sinus 30,5 genom 2. Så det här är då ungefär lika med 30,45230178, och enheten här är i decimeter. Så det blir det decimeter kvadrat. Nu avrundar jag ingenting här. Utan jag skriver det så här för jag ska avgöra vad som händer med triangelns och Då kan det vara bra att ha lite fler värdesiffror här. Och så ritar jag då en ny triangel. Men nu ska A vara 149. Så då blir ju triangeln... Oj. Då blir ju triangeln lite mer så här. Va? Så. Och så får vi en... Den här vinkeln här då är 149,5 grad. Och den där är eh, 10,0. Och den där är 12,0. För det där är A, det där är B och det där är C. Så jag har jag bara fläkt ut, eller tryckt ihop triangeln lite grann. Och vad händer med arean då? Jo, vi får arean är det samma som 10 gånger 10,0 gånger 12. Vi ska snygga till det där. 10,0 gånger 12,0 gånger sinus 149,5 genom 2. Ungefär lika med 10 gånger 12 gånger sinus 149,5 genom 2. Oj non real, Oj, jag hade tryckt fel här. Vi ska se. Det ska inte vara sinivers naturligt Det ska vara sinus. Så. Sinus. Så. Och då får jag 30,45230178. Så. Svar här. Areorna blir lika stora eftersom sin 30,5 grader är detsamma samma som sin 149,5 grader. Sådär, och det här är detsamma samma som vi kan förklara varför. Det här är samma som 180 minus 30,5 grader. 180 grader minus 30,5 grader. Det är just den där 149,5 grader. Det är därför som vi får det där. Så areorna är lika stora. Och det är att sinvärdet för 30,5 är lika med sinvärdet för 149,5.